Jag heter Jenny Rydell, jobbar på Lilleugglans BVC i Landvetter och i Göteborg på enheten Heden. Jag är BHV-sjuksköterska, har främst hand om de prematurfödda barnen och deras familjer på båda Lilleugglenheterna. Vattkoppor är en vanlig virussjukdom. När man blir smittad så tar det ungefär 7-21 dagar eller mellan 7-21 dagar innan det syns. Och vad man kan se då på barnet är att det först får feber. Dagen efter kan man se små prickar. De här prickarna utvecklar sig till vätskefyllda blåsor som ibland spricker. Man kan även få huvudvärk, ont i kroppen. Klåda är ju en vanlig symptom. Och ju äldre man är desto mer brukar det bli klåda. Blir man smittad av ett syskon så får man ofta mer virus, vilket gör att barnet oftare får fler prickar än andra. De här vätskefyllda blåsorna spricker och sen torkar de in och blir som ett liten krusta som sen, och då slutar man att smitta. Vanligtvis smittar man ju ett par dagar innan man får symptom och till då 5-6 dagar efter att blåsorna har torkat in. Och när blåsorna är intorkade, det är då man kan gå tillbaka till förskolan. Generellt så säger man att yngre barn klarar sig lindrigare, blir snabbare friska, medan äldre kan få både mer koppor som kliar mer och att det tar längre tid innan sjukdomen läker sig. Det är många som tänker så, att vattkoppor ska man ha. Jag tänker mer att vattkoppor är antingen får man sjukdomen eller så kan man ta vaccin. Har man fler barn så blir det ju längre tid av vab, för ofta så smittas inte barnen samtidigt utan först så smittas en. Så kanske man vabbar i en eller två veckor och sen så smittas nästa. Och smittas man av sitt syskon så får man ju ofta mer virus, vilket gör att man oftare blir sjukare. Så att för livspusslet, ja, det kommer ju aldrig lämpligt att bli sjuk. En del har ju utsatt barnen för smittan av någon granne eller kompis. Men det är ju inte alltid att barnet just drabbas då ändå. Utan ofta kommer det faktiskt när man inte vill ha det. Så att det är ju en lång tid av vab. 300-400 barn per år läggs in för vattkoppsvirusinfektioner och komplikationer till det. En av de sakerna kan ju vara att man får så kraftig klåda, och andra saker kan ju vara att viruset sätter sig på lungorna och ger en viruslunginflammation. Och det är det man ska vara vaksam för, att när vattkopporna har börjat läka, det är helt läkt, men man några dagar efter får hosta eller feber, då bör man söka för risken då att det har blivit en lunginflammation. Sepsis kan också hända, det som man förr kallade blodförgiftning. En annan sak kan ju vara en hudinfektion, att det finns lite olika bakterier som kan sätta sig i vattkoppssåren och bilda eller göra en djup hudinfektion. Det kan ju både vara smärtsamt men också att det kan sprida sig förstås. Det kan, om man har riktig otur, både bli hjärnhinneinflammation och hjärninflammation. Vilket är ovanligt, men det kan hända. Hos de flesta barn så får man inte några allvarliga komplikationer. Mer än att man får feber, ont i huvudet, en kraftig klåda. Vilket kan vara oerhört jobbigt förstås. Men i vissa andra fall så kan det bli allvarliga komplikationer. Vattkoppspartyn har ju förekommit lite nu och då. Lite gammalt kanske uttryck, men det florerar fortfarande. Jag tycker inte att det är en bra idé. Vi behöver ju inte ha en vattkoppsinfektion, utan vi kan ju faktiskt klara oss utan den. Och varför ska man utsätta barnet för en sjukdom som inte barnet behöver ha? Jag har två barn, och den stora flickan, när hon var ungefär 3 år, så gick det vattkoppor i vårt bostadsområde. Hon fick det, och det var en varm sommardag, och hon hade oerhört mycket klåda och väldigt smärtsamma utslag på hela kroppen och framförallt i underlivet.
Vi flyttade ner till källaren för att det gick inte liksom att ha han i värmen i sovrummet. Och en av nätterna låg vi och räknade vattkopporna, hur många hon hade, för att vi behövde ha någonting att göra. Och då hade hon 300 stycken. Sen i lagom med att hon blev frisk så fick lillebror smittan då. Och i och med att han var väldigt liten, bara strax efter året fyllda, och att han då hade umgåtts med sin syster, så fick han jättemånga. Han blev väldigt svullen i hela ansiktet. Så vi fick söka faktiskt infektionskliniken för att få en bedömning. Så han blev väldigt sjuk. Har lite ärr efter vattkoppor båda två. Men tack och lov inga allvarliga komplikationer. De vanligaste missuppfattningarna vid vattkoppor är att det är en lindrig sjukdom som gör klåda och feber. Kanske lite huvudvärk. Men att det är många som inte vet om att det kan ge allvarliga infektioner och att det faktiskt till och med kan sätta sig på hjärnan. Vattkoppa är en väldigt smittsam sjukdom. Ett virus som smittar innan man vet om att man har det. Det är ingen naturlig del av barndomen och den kan ju även för vuxna vara allvarlig. Det går att skydda sig genom att vaccineras. Många ser ju som en genomgången vattkoppsinfektion eller sjukdom vara en helt naturlig del av barndomen. Det ingår, precis som man när jag var liten tänkte att ja, du ska ju ha mässling och påssjuka, det ingår. Men jag skulle vilja säga att det skulle inte behöva vara det. Vi har ju möjligheter nu att erbjuda vaccin. Och med tanke på att vattkoppor ofta går okej, för barn, även om det är jobbigt, och för vissa barn blir det jättejobbigt, och i vissa fall så kan det också sluta med ganska svåra komplikationer. Det är inte vanligt, men det förekommer. Så att vi skulle kunna klara oss utan den sjukdomen. Ja, det vanliga är ju att det startar med som en luftvägsinfektion, lite kli i halsen, lite hosta, feber, och sen kommer de här klassiska vätskebildande blåsorna som börjar någonstans på bålen, sprider sig ut över extremiteter, upp i huvudet, skalpen. Man kan ju också ha förändringar som drabbar slemhinnorna i munnen, till exempel längre ner i svalget, runt anusöppningen, genitalia. Och det kan bli riktiga besvärliga sår, vilket ju kan leda till svår smärta. Det klassiska är ju den här svåra klådan som man ska komma få bukt med. Det bränner och det svider. Och man kan få förändringar även längre ner i luftvägarna. Vanligare hos vuxna då, att man drabbas av det man kallar för varicella-pneumonit. Lite som en lunginflammation med svår hosta och jobbigt att andas. Och sen så finns det ju också då ytterligare komplikationer som är ovanliga men kan tillstöta. Som inte alla känner till, men det finns ju där någonstans ändå. Ja, det går ju mycket rykten, och jag har sett svep i diverse chattar och bloggar och föräldragrupper, och även till och med vissa kollegor har uttryckt att ja, det kan vara en god idé att exponera barnet för vattkoppor på ett så kallat vattkoppsparty eller liknande, för att få det gjort och när det passar i karriären, när det passar med vabbande, när barnet är i en bra ålder och så vidare. Så jag förstår resonemanget och hur drevet går där ute på internet. Men jag anser att det är en ytterst dålig idé att med flit exponera sitt barn för en sjukdom som inte alltid är helt harmlös, utan kan orsaka ganska mycket bekymmer och till och med i vissa fall komplikationer. Och man kan ju tänka, det går visst resonemang också, att om man nu utsätter ett barn på ett vattkoppsparty för en stor virusmängd, om man nu träffar ett barn som är som mest smittsamt med mest virus, så går också tanken att barnet blir drabbat och det som blir smittat lite mer allvarligt än vad det skulle behöva göra om man utsätts för vattkoppssmitta av en kompis på dagis som springer förbi eller liknande. Om vi ska gå helt innan man ens är född, så i vissa fall så finns det ju det man kallar för
kongenital varicella, det vill säga att man föds med skador som har uppstått redan tidigt, om nu en mamma drabbas av vattkoppor under till exempel första tredjedelen av graviditeten. Det är väldigt ovanligt, men det förekommer. Och lyckligtvis så har ju mammor ofta en genomgången vattkoppsinfektion och därmed ett skydd. De har antikroppar som överförs till barnet, så att barnet är ju skyddat de första 3, 4, 5 månaderna efter en förlossning av det här skyddet. Skulle det vara så att mamman är inte haft vattkoppor och är icke-immun och drabbas av vattkoppor dagarna precis runt förlossningen, då kan barnet, det nyfödda barnet, drabbas av en väldigt svår infektion. Och när barnen blir lite äldre, 3, 4, 5 år, ja, det är väl den klassiska åldern när det brukar gå, när man brukar vilja exponera dem, de som pysslar med sånt här som vattkoppspartyn, som vi då avråder bestämt mot. Så går det oftast bra, men även där så kan det bli jättejobbigt. Om man nu får en fulminant vattkoppsinfektion med blåsor och hudförändringar över större delen av kroppen och i munslemhinnor och liknande. Och ytterligare senare i livet när man kommer upp i tonåren eller vuxen ålder, om man nu inte har haft vattkoppor då, så kan det också bli väldigt, väldigt besvärligt.